skapa en ny serie. Den heter Let's Play, vi ska se här. Let's Play kanske Minecraft. Och detta här en ny serie som jag har gjort, och Let's Play Jungle kommer jag göra lite oftare, men denna ska jag lite mer av. Alltså ja. Så nu väntar vi, building to run. Alltså jag är på 1.6.4, det är konstigt. Jag ska ha det på 1.7.2 eller vad det var. Men så här börjar vi i snöplats. Okej. Jag vet inte om jag vill vara här, för den här trän ser faktiskt ful. Vad är det för träsbrus? Aha, såna. Okej, vänta, jag pallar hacka trä här. Det är så fint här, men alltså där borta är för kul plats. Där uppe kanske. Nej, men vi kommer kunna mörda grisar lite sånt från början, men jag tror det kommer bli bra. Så vad vi gör här nu är jag kommer svära lite, så jag vet inte, men jag ska bo i en grotta som utveckla min hus. Kanske. Utveckla min hus. Djungel! GJ guys! Vi hittar djungel. Jag vet inte om detta är lite fusk, men jag kommer göra spawn point här. För att denna ställen är verkligen bra, så spawn point. Okej då, så lakar vi trä. Det är perfekt ställe, alltså. Jag svär på mitt liv. Snyggaste ställen. Men ja, jag hittade djungel i alla fall, och där så kan vi bygga mycket däremot. Nej, varför gjorde jag en träyx? Jag kunde gjort en trähackare som hackar sten i. Det gör inget. Okej, så jag tänkte att jag kommer bo i en grotta. Och sen så kommer jag typ gå ut och bygga mitt hus och utveckla min snygga hus. Så det blir större. Fast jag kommer i alla fall bo i den här grottan jättelänge tills jag känner för mig och flytta. Så ja. Okej, jag vet inte om detta räcker, men ja, då kör vi igång. Och bygga ett hus i en grotta. Jag behöver säng. Det är också en perfekt. Om vi bara får en fårfarm så blir det bra. Yeah. Vad är det här för mörkställe? What is this for place? Så vi bor här. Nej, vi bor inte här. Det är så full. Det är en trähackare. Det kanske behövs. Jag ska inte mina riktigt, men okej, vi kan bo här uppe kanske. Så ja. Perfekt ställe alltså. Jag behöver också en spade.
Alltså jag kommer täcka för lite och sånt och sånt. Och sånt och sånt shit. Okej. Alltså jag kommer inte prata mycket idag så. Ja, så det är chill lite. Och jag ska utveckla fucking taket. Men alltså jag ska faktiskt se så taken blir bättre. Aha. Jag behöver säng. Så jag kan sova. Jag bara hade wall-edit. Jag svär jag skulle wall-edit allt. Ja. Okej, så detta är lite, alltså vad jag gör. Men fejla lite här nu där. Då kör vi. Alltså fan grus, nice va. Det är perfekt det vi behövde ju. Jag ska bli bättre så här ni vet. Kanske inte. Då sätter vi crafting tablet och gör alltid djungelwood, planks och gör lite såna och sen så är det dags att göra saker. Köra spade, en sån. Så ska vi ugn, just det. Ugn. Okej, så vi gör så här. 1, sen 2, sen 3, sen 4. Nu så går vi där få. Detta är perfekt att bygga hus men ja, palla, vi kan bo där i grottan så länge. Fuck you, touch me! Jag vet inte om jag ska döda denna men det kanske går. Så jag sparar den. Så jag kan ge farma. Nej, jag behöver 2 ju. Fan, så jag glömde. Alltså man behöver 2 och sen tar man vete. Så gör man så och sen blir de ihop. Och sen så blir det en sån här unge. Ja. Okej. Yes, det gick. Jag vet inte hur jag ska lägga det men nu ska vi se här. Lite fel. Jag vet inte vad vi ska se ovanför här. Kanske ska ha kistorna. Sen kanske här. Oops. Ett dörr. Hallon. Okej, du ska se. Så. Kanske. Sen så kan man utveckla idén på, eller jag tror jag ska gå i grottan. För jag ska utveckla min idé i grottan. Jag ska bli snick i grottan. Så här kanske. Så jag vet att det är mitt hus. Och så är det dags att göra detta. Taket. Alltså jag ska ha 2 stycken uppåt så why not? Okay. Jag vet att det är lite seriöst men alltså det är lite tråkigt från början. Ja, why not? Okay. Jag tänkte att det ska ha glas typ här, lite där och här, ja. Svårt att veta men
Yeah, why not? Nice house, Kenny, the king. Thanks, madam. Ska se här. Kan jag en till sånt, du har sängen. Inte här, alltså jag ska bygga det. Eller jag kan ju ta sönder sen så jag kan slipa. Nej. Varför får jag lyssna på han, ja? Detta är LOL. Men... Ja, okej, så detta är något som jag ska ha. Jord. Det är bra att ha jord för att jag kanske ska bygga sen. Kanske lite mer på en farm eller något kanske. Fuck off, bitches. Ja, detta är ju kul för jag älskar när det är jord på väggen. Då kan man ju ta det lätt. Så här. Det är lite fint, men vi kan flytta kistan och crafting tablet och allting. Så kanske det blir snyggare. Okej, så vi har det där. Okej. Vi kanske har den där och samma sak så här. Kanske. Och sängen kan typ vara förbi. Ja, där kanske. Så ja. Morgon igen. Perfekt. Jag kommer behöva en till spade och en till yxa och en till pickaxe. Så jag kommer börja hacka sen och börja forma min hus lite så det blir snyggt. Så det ser fult ut nu, men chilla lite. This is helpful. Ah, no, fuck. Nej. Okej, då kör vi. Okej, det är LOL. LOL. Ja, så. Yeah. Ni kanske vet att det är lite tråkigt från början för jag har ingenting att göra, bara bygga hus och sånt och vara tyst. Kanske det som gör så att det blir tråkigt, men jag pallar. Oh jävlar, okej.
Chilla lite vatten. Chilla på lite ensam till. Okej. Kol! Okej, jag ska backstabba kolen. Då kör vi. Yes. Lite kol. Det finns kol där också. Okej. Så jag tror inte det, men vi ska avsluta dagen med att grilla grejer och sen avslutar vi hela videon. Så ja, nu går jag till huset igen och gör så en avslutningsgrej. Så ja. Okej. Så okej, så jag tror jag ska avsluta här. Så hej då och vi ses i nästa video.